Välkommen till Morningstar. Har du hört uttrycket någon gång så här? Ja, det går som på räls. Kolla här. Här på stationen på Göteborg här. Kolla här, det går ett långt spår här, va? Och när man kör på det spåret, då kommer man ju rätt om man håller sig på spåret. Då går det som på räls. Jättebra. Jag är förresten på Göteborgs centralstation. Att följa Jesus och gå på Guds väg, det är också egentligen som att det går som på räls. För att Jesus har ju tänkt ut en väg för dig, en plan för dig, hur du ska ha det i ditt liv och så. Och följer man honom och tittar på honom och sådär, då går det mycket, mycket lättare att köra på sitt liv, om man säger så. Va? Att du följer spåret, följer Guds plan. För om man tänker att man ska köpa spåret som är bakom här, då går tåget där borta så. Om man skulle köra utanför spåret, det är mycket, mycket jobbigare, och skulle spåra ur och sådär, det skulle vara jättekrångligt. Men att köra på spåret, då går det som på räls mycket, mycket lättare. Och att följa Jesus, det är det handlar om i livet. Gör man det så går det lättare. Ibland är det uppför, ibland nerför, går fort och sakta och kan vara jobbigt ibland. Men man kommer alltid rätt. Det är fett. Nu ska jag hoppa på rätt tåg här, och det är tåg som ska gå till Stockholm. Så jag ska leta upp den här på spår 3. Ha en bra dag!